jätteglad att vara här. Väldigt roligt är det. Och det ska bli väldigt spännande att få göra den här dagen tillsammans med er. Men också jag hoppas att det här är början på en längre resa. Och vi har, kommer att ha lite olika delar. Nu har vi redan gjort första delen i programmet. Och nu så var tanken att jag skulle få presentera lite av den här strukturen för kunskapsutbyte. Och sen är det lunch och sen kommer vi ju ha en stund på eftermiddagen också. Att fundera vidare mer konkret vad vi ska göra. Nu vill vi se. Det här var så tjusigt som det är för varje sak. Men det, vi är ju väldigt nyfikna på vilka ni är som är här. För ni som har jobbat tillsammans med oss tidigare vet ju att vi är lite en sån här experimentverkstad mycket. Och det är ganska så här rörigt. Och därför så har vi behövt använda konsulthjälp emellanåt för att få till lite ordentlig struktur och ordning och reda. Och då har vi använt oss av just Lumell och haft ett jättebra samarbete. Så de hjälpte oss, till exempel ni som har sett den här planschen. Barns utveckling. Att få ner den på. När vi hade en massa olika saker vi visste borde hända så fick vi ner det där. Och jag känner ju en hel del av er i olika sammanhang. Och det här är ju ungefär som en sån där när man bläddrar i Hänt i veckan och det har varit gala. Och så får man veta, jaha, är den där nu? Och man får till och med veta vilka som har fått barn och det är ju helt fantastiskt det här. Ja? Och vem som ska få dyngstryk i hockey också. Ja. Så det är jättespännande. Och precis som Sofia sa, det är fantastisk kompetens som finns här i rummet. Och jag är också imponerad av att ni har haft förmöte och kommit igång. Det känns väldigt, väldigt roligt att få komma hit upp och höra att ni är liksom så förberedda. Och nu ska vi se om jag kan få den här att röra sig. Sofia, du som var bra på det här förut. Nu flyttar den sig. Den är lite seg på något sätt. Det vi hoppas och som vi har tagit som en sån där lite övergripande rubrik som ju inte riktigt stämmer, men det är ju det här att vi önskar oss att det ska bli ett ökat kunskapsutbyte. Och det innefattar för mig kunskapsstyrning och det, men också det här att vi utbyter med varandra mellan olika delar i samhället och att man får verkligen de här flödena uppifrån och neråt. Styrning låter ibland så mycket uppifrån och neråt, men vi vill ju också se att det är lika mycket behöver vi flöden nerifrån och uppåt. Och beroende på hur man nu vänder på det här, vad det nu är som är uppåt och vad det är som är neråt. För oss har det ju varit också hela vägen när vi jobbar i det här uppdrag psykisk hälsa, så är det det här att få med hela samhället. För pratar vi psykisk hälsa, då är det ju så många olika delar som är inblandade. Men även om man pratar, när man pratar det som vi har första linjen, eller som en av ungdomarna sa, vi hade en sån här fokusgrupp med ungdomar häromdagen, så sa hon, jaha, är det här sånt där som är första linjen hjälp? Hon la till ett, kanske vi skulle kalla det istället. Det var ju svårt med det här med första linjen, men de sa självklart, ja men första linjen hjälp. Ja. Så är det ju också många olika delar i samhället som är inblandade då. Och även när vi kommer till specialist insatser för de allra svårast sjuka, personer med allvarlig psykisk sjukdom som schizofreni till exempel med stora bekymmer att klara livet, så är det ju både insatser från kommun och landsting och ofta från civilsamhället och familjen också väldigt mycket. Så vi har ju hamnat i det att vi kommer liksom inte ifrån att vi måste försöka få med oss alla på en gång, även om det är jobbigare. För det är ju lättare att ta en sak i taget. Det är det ena området, att vi liksom måste ha den där bredden. Det andra är att hur mycket fina saker vi gör, hur mycket bra material, hur många samverkansgrupper, projektplaner och allt vi har, om det inte blir skillnad för de individerna det handlar om, för barn och unga, vare sig det gäller förebyggande, främjande eller om det handlar om speciella insatser, för äldre, för alla i samhället, om det inte blir skillnad för dem, så är det ju ingen idé det vi håller på med. Så hela tiden måste ju ändå fokus måste ju vara utifrån. Och då blir det ju så här svårt. Vad ska jag nu säga? Ska jag säga patienter? Ska jag säga brukare? Ska jag säga klient? Eller ska jag säga folket? Vi har ju inte ett gemensamt ord. Så det är klart att vi har många såna här saker som ser ut som om vi är väldigt olika. Och då tänker jag, det du var inne på, de här handlingsplanerna är ju faktiskt unikt för psykisk hälsaområdet. Att vi har tagit fram sådana. Och i hela landet. Och börjat böka med det här. Vad är det vi gemensamt ser att vårt geografiska område behöver? Och jag tror att det här tänket kring hur man tar ansvar för det geografiska området. Det kommer att komma.
Vi hade det en gång i tiden. I gamla provinsialläkarförordningarna så stod det att de skulle ta ansvar för sitt, de som bodde i sitt område. Och ni vet, tidigare i samhället så mycket så här, infektionssjukdomar, det var ju inte egentligen i första hand läkemedel och så som räddade det, även om antibiotika betytt mycket, utan det var ju när vi fick bort soporna och fick rent vatten. Alltså har det alltid varit så att olika typer av att få oss att leva längre och leva bättre har innefattat många delar av samhället. Och därför så tänker jag också då att i det här, även om det är olika saker, även om det är massa olika saker vi behöver göra, så finns det någonting som är gemensamt oavsett om vi är kommun eller landsting. Och det kommer till det här, när vi har en ny grej som vi behöver lära oss som jobbar ute i verksamheterna, så behövs det någon typ av stöd för att lära sig det här. Och det behövs ett sätt att mäta och kolla, har det hänt det vi sa som skulle hända? Har vi gjort det vi skulle göra och spelade någon roll? Gillar folk det här? Gjorde det nytta? Hjälpte det med det som de behövde hjälp med? Och de delarna tänker jag är precis likadana oavsett vilket område det handlar om. Också oavsett om det är kommun eller landsting. Jag hade häromdagen ett exempel och då var det någon som sa så här att ja, men vi har ju så olika kulturer mellan kommun och landsting. Det blir ju så svårt. Och så bad jag om ett exempel. Och då sa de att jo, men nu här har vi kommit överens om vad vi skulle göra en sak här i kommun och landsting hemma hos oss. Och det var helt klart och alla var med på det. Och sen så stupar det på att kommunerna inte tycker att de har råd att betala 25 000 var. Och vi kan ju inte avsätta mer pengar än det vi har gjort från regionen. Och då frågar jag, är det där kultur? Är inte det precis samma sak? Att vi har problem med att få loss pengar. Det är väl precis likadant både i kommun och landsting. Förstår du? Jag tänker ibland så säger vi säger att det är olika för att vi har olika kultur, men egentligen handlar det om precis samma sak. Och det är de här, om vi kan hjälpas åt att börja se det där, vad är det som är de gemensamma delarna i det? Och att det är den som vi behöver få en gemensam stöttning i. I alla fall så är det så som vi har tänkt. Och nu kom det ju med, precis som Mats sa, det var ju med i den här överenskommelsen. Men det är ju som en liten del i överenskommelsen, och den kom ju in utifrån att i allt det utvecklingsarbete vi har gjort kring psykisk hälsa så såg vi ju att det stupar ofta på det här, att vi inte får till den där, att få ut informationen, att få igång det, att få folk att börja göra det här och sen kolla att det hände. Det är det som har varit svårt hela tiden, och det var det som gjorde att vi kände att det behövs någon typ av det vi kallade då infrastruktur från början. Något tänk där man kan nå alla dem längst ut som möter människor. Och så att det blir som det som du sa också, därför att när den enskilda familjen till exempel möter samhällets hjälpinsatser så bryr de sig inte. De vill inte veta om det är kommun eller landsting, och de vill absolut inte höra om att vi har olika kassor och inte kan komma överens. Så att ser vi det där individen och samlas kring den och de sakerna, ja, då har vi mycket mer gemensamma saker. Sen blev det då förslaget sex regionala resurscentrum utifrån att regeringen gillar regionala cancercentra också. Och då har vi sagt att vi samtidigt som vi jobbar med utvecklingsarbete från uppdrag psykisk hälsa så skulle vi ge oss in i och hjälpa till och stötta den här utvecklingen. Och att se till att den då också stämmer med det som är gjort förut. Så när vi har pratat om de här strukturerna så säger vi att den ska stödja kunskapsutbyte, hjälpa till i den här kunskapsstyrningen. Den ska vara användbar inom olika områden och också vara användbar i annat än psykisk hälsa. Så att det ni gör, tänker jag, i bygga resurscentrum här, att man då verkligen utbyter erfarenheter. Vad är det som har varit bra i regionala cancercentra? Vad är det som vi kan utveckla vidare i de här kunskaps- och resurscentra? Och vad är det som andra sen som kommer i andra områden? Kvinnosjukvård, nervsystemets sjukdomar som vill vara de som ligger närmast nu och komma igång. Kan de använda sånt som vi redan har gjort? Och kan de nyutveckla saker som sen vi kan återanvända? Det här att vi liksom hjälps åt att vara användbart i andra områden och att det bygger på det som redan finns. Därför det är min bild ändå att vi har allt för ofta kastat bort saker som funkar. Och vi har börjat om. Och väldigt ofta så kör vi från 0 till 1 och 0 till 1. Vi gör det och nu ska vi ta krafttag och så börjar vi igen. Och så kommer vi liksom ett snäpp upp. Tänk om vi kunde liksom hjälpa oss åt att gå i trappsteg istället. Nu tar vi inte från 0 till 1, utan nu tar vi från 1 till 2. Och nästa gäng tar från 2 till 3. Och så bygger vi, då kommer vi att komma fram mycket snabbare.
Så därför så är det väldigt viktigt, tror jag, att verkligen titta på vad är det ni har som är användbart? Och hur kan man i så fall skruva lite på det för att det ska passa in? Inte bestämma sig för att ta bort och säga nu bygger vi bara något nytt, utan fundera hur det kan passa in. Det är som Lego, det går ju att återanvända bitarna. Eller hur? Och det blir helt andra saker av precis samma bitar. Och att ta sig den tiden tillsammans. Sen kommer ju inte det här att vara lätt. Och det är ju det som jag tror att vi kan lura oss på ibland. Det ser så fint ut med alla såna här rutor och det verkar som chipshop och ett projekt och så är det färdigt. Det kommer ju vara jätteslitigt. För ni kommer att älska olika saker. Och speciellt när det kommer både från olika områden och från olika län så kommer ni att tycka att vårt sätt att göra det på är ju bäst. Eller också så är ni mycket friare människor än jag. Men om jag går till mig själv som människa så tycker jag att mitt sätt att leva livet på är ju ändå det klokaste och smidigaste. Och andra gör ju så konstigt. Bara titta hur de har saker i köket. Har ni tänkt på det? Att folk lägger saker i så konstiga lådor i sina kök. Det är ju så självklart hur det ska vara i ordning, va? Och det är klart att det är precis det där mänskliga kommer att komma in. Och det måste ni ju hitta sätt att liksom komma över. Och då tror jag att det här siktet på att men hur gör vi för att göra mest nytta för människorna som bor här? Om man försöker hålla det och återvända till det så kan man ibland liksom lugna sig själv från det där. Därför att precis som det han, som också Mats sa, att det här är att skapa bättre förutsättningar för att använda den kunskap som finns. Och för att få en mer jämlik hälsa. Och nu har ju vi tagit då psykisk hälsa, vi tar inte ansvar för hela hälsan. Men som ju många säger, psykisk hälsa, många är ju övertygade om att det kommer att vara den stora frågan framöver. Vi lever allt längre och vi är bättre och bättre på att överleva. Men hur lever vi och hur mår folk? Jag har varit inne på det här redan. Det vi såg var ju det här att vi tar inte tillvara kunskapen tillräckligt. Och att det är mycket korta projekttider och arbetet försvinner. Hur många nya processledare har ni tillsatt om ni tittar de senaste 10 åren? Gör många, va? Och man slutar och så slutar den och så blir den ny igen. Och så här. Och att ny kunskap sprids långsamt. Och det är ju inte speciellt för psykisk hälsoområdet. Man säger ju generellt att det tar 17 år innan en ny upptäckt kommer ut i vården. Och då ligger vi nog på samma tid. Och att vi också tyckte att det är väldigt så att de behoven som vi ser att ni har, eller vi ser, om jag nu tar mig själv, jobba i verksamheten emellanåt, inte kommer upp till kunskapsmyndigheterna. Det får inte genomslag. Socialstyrelsen är inte tillräckligt knabba på att hjälpa oss med det vi verkligen behöver hjälp med. Skolverket lika så och så. Och då tänkte vi att det här skulle också vara ett sätt att få upp saker och ting fortare. Och det här att liksom, om man nu sammanfattar lite grann, att samla ihop vilka kompetenser som finns, vilken kunskap som finns. Och hur man nu ska göra det där, nu blir det ju svårt. För då tänker man ju genast, vilka personer, vilket hus ska de sitta? Alltså, måste det vara så? Ja, det kommer ju vara det som ni måste bestämma tillsammans. Hur mycket handlar det om liksom fysiska personer och fysiska rum? Eller hur mycket är det ett samarbete, nätverk, ett gemensamt tänk? Det här att veta vem som vet. Och kunna förmedla det när någon behöver. Och det här kan ju förstås se ut på olika sätt, va? Att också ha några som vet vad som pågår på nationell nivå och som kan hjälpa till och länka till det. Veta vad som pågår i det egna länet, i de andra länen, i grannverksamheten. Jag fick ju höra när jag började på SKL att vi vill lära av goda exempel. Det är bästa sättet. Och jag är nu då helt desillusionerad på det. Vi lär oss inte av varandras goda exempel. Och ju närmare det goda exemplet blir, desto svårare att titta på det. Det är lättare att titta på att åka till Kanada än att titta på vad de gör i grannkommunen eller på grannavdelningen. Och det är också någonting som är något mänskligt i oss. Så därför så behöver vi system för att packa om de här goda exemplen så de blir mer generella och kan återanvändas i mer generell form. Och det tänker vi att vi också kan göra mycket mer på nationell nivå. Om man tittar, vi har just nu börjat liksom inventera hur mycket kunskapsunderlag det finns i olika områden. Och när det gällde schizofreni och psykoser så fanns det hundratals lokala och regionala program. När vi bara tittar på missbruksvården så är vi uppe på tusentals. Det är fruktansvärt mycket arbetstimmar som är nedlagt runt omkring i landet på att ta fram kunskapsunderlag.
Och det är den som vi ser att den skulle man ju kunna liksom rationalisera genom att göra det mer nationellt. Och det är precis det som är tänket, tänker jag, i de här programområdena. Att lyfta den produktionen av kunskapsunderlag och istället lägga energin ute på vem ska göra det här, på vilket sätt, vad behövs det för lokala förutsättningar för att vi ska kunna använda det här, göra det här. Och att vi växlar liksom. Så det, egentligen så är det ju, man växlar jobbet till en annan sak. Problemet med det är ju att det inte är säkert att det är samma människor som har varit bra på att skriva kunskapsunderlag som är bra på att stödja verksamheter i implementering. Så det blir ju också sånt här omtänk som man behöver ha, eller fundera över vilka kompetensutvecklingsbehov kommer att vara för att kunna byta arbetssätt. Och då tänker vi det här att liksom verkligen kunna ha kompetenta processledare av olika slag som vi kan återanvända i olika delar. För delvis, det här är ju, det är ju både en kunskap, men det är också en slags färdighet. En del av oss är liksom födda till att vara sådana där processledare och andra inte. En del är mycket bättre på att vara förvaltare, och så ska vi liksom, vi använda oss till olika saker. Den här strukturen då, med den här bilden vill jag bara påtrycka på att vi har tänkt att man bygger den underifrån. Och det handlar ju om väldigt mycket att vi har tagit fasta på att vi tror att kommunerna måste vara med från början. Och det har liksom varit lite grann av kravet för att vi skulle liksom kunna stödja det här utifrån, och jobba mer utifrån psykisk hälsa och använda det som lite testpilot, är att kommunerna är med från början. Jag är 100% övertygad om att det kommer att vara ganska många av de här områdena som du visar som kommer att behöva se att man behöver kommunen med. Hälso- och sjukvård utförs ju inte bara på av landstingen eller regionerna, utan också mycket av kommunerna. Det är en stor andel av hemsjukvården. Tittar man på äldre så är det stor del av faktiskt riktiga hälso- och sjukvården. Det som görs enligt hälso- och sjukvårdslagen som görs i kommunerna. Och när vi tittar barn och unga så är det mycket saker som görs både av socialtjänst och av elevhälsa skola som också måste vara med om vi ska få ihop det här. Och ska vi sedan titta på vad man behöver för ett bra liv, så behöver man få med sig arbetsförmedling och försäkringskassa och alltihopa det där, va? Hela samhället. För att inte tala om också då civilsamhället, brukarorganisationer, alla resurser som vi har egentligen i samhället. Och då tänker jag att då måste vi på något sätt bygga det underifrån, för det är där det finns. Men vi behöver samla ihop det, för det går inte att ha... vad sa du, att ni skulle komma upp i 48? Ja, och tar vi hela landet så blir det då 311 eller någonting sånt där, va? Alltså det går inte att ha så många, utan man måste klustra det på något sätt. Och det är ju det ni också kommer att behöva göra, va? Men att det ändå är så att det styrs väldigt mycket underifrån. För det är väldigt svårt att se hur man kan hitta mandat uppifrån om vi inte ska kraja det kommunala självstyret helt och hållet. Och det törs man ju inte om man jobbar på SKL i varje fall. Och det är väl också tanken nu att landstingen som har liksom gått lite före där och sagt att vi vill ta ansvar för att se till att det blir mer lika över landet genom att hitta en struktur som inte då är statlig, utan som vi äger på egen hand. Och då tänker vi att det kan kommunerna vara med också. Det här är liksom tankarna vi hade från början lite kring vad är ett resurscentra och hur ska vi, vad kan man använda dem till? Och måste de se likadana ut? Det kommer att vara en av de där frågorna som ni ställer till mig, tänker jag, eller som er grupp har funderat. Hur lika måste det vara med resten av landet? Och då kan jag direkt säga att jag vet inte. Min tro är att de bör se ganska olika ut, för ni har så olika förutsättningar. Men att man tänker att det finns vissa kännetecken som är gemensamt. Vissa leveranser, vissa liksom kunskaper, kompetenser som behöver finnas i alla. Men hur man gör det här, hur man organiserar sig med vilka människor och så här, det tror jag behöver se olika ut. Och det här är ju lite svårt, för så här långt har man inte riktigt kommit i det här arbetet när man tänker programområden och de här regionala programområdena heller. Och om man tittar på RCC så är väl de relativt lika, fast ändå rätt olika. Och då är det väl lättare att vara lika när man har ett mer avgränsat uppdrag än som du sa när man har fyra dimensioner. Så därför så tror jag att det här kanske gemensamt, om vi tänker det som vi kommer att ha gemensamt i alla sådana här olika resurscentra, kommer det att vara mer olika organiserat på de olika ställen. Men att man känner igen det här, man kan använda det för att sprida kunskap. Man kan använda det för att bättre
använda sina resurser. Och så finns det massa såna olika, just det här att samla, veta var användbar kunskap finns, att det blir bättre tillgång till det. Att det finns bättre stöd för metod- och analysstöd. Va? För det är det som vi hör hela tiden man frågar efter. Och jag tror inte att det blir bra att det kommer hela tiden nationellt ifrån. Utan därför det kommer det vara bättre att kunna ge det här metodstödet lite närmare. Och sen så tänker vi ju att vi har på det här sättet bättre möjlighet att fånga upp hur är det i verkligheten. För att sen faktiskt kunna föra upp det med hjälp av, man samlar ihop det liksom. Och kan säga att det här borde de tänka på i den här utredningen. Det blir liksom till nytta för SKL också för att kunna trycka in saker på nationell nivå. Och sen samverkan är ju, behöver vi ju hela tiden och vi återkommer ju hela tiden att det inte är tillräckligt bra. Mina bilder får ni sen och jag antar att man får dina bilder också så ni får alla de här bilderna. Vi har ju tänkt att sånt där resurscenter, att det är just där kring kunskapsstöd, uppföljning och utvärdering, utvecklingsarbete. Och så har vi med chefstöd. Det här blev lite diskussioner för när man har pratat om de här regionala programområdena. Då har man inte haft med det där med chefstöd. Men min upplevelse är att speciellt om man ska tänka att man ska leda saker och ting gemensamt kommun och landsting, då behövs det en hel del stöd i det. Och det behövs liksom att vi lär oss det tillsammans. För att det är inte självklart hur man ska göra det. Och det är nog så att när man börjar titta varför funkar vissa verksamheter bra och andra inte, så återkommer väldigt ofta att det handlar om ledning och styrning. Och det handlar om chefskapet. Och sen på vilket sätt det där ska utformas och vad det är för någonting, men att det också finns med. För att jag tror att ska vi förändra saker behöver vi förändra på alla nivåer samtidigt. Dels de som gör jobbet längst, närmast folket. Dels de som planerar det här, tjänstemän, beslutsfattare och också politiker. Alltså kunskapen behöver finnas på alla nivåer. Allt ifrån hela befolkningen till förstås politiker. Politiker är ju valda av befolkningen så det är ju klart att där blir det ganska mycket egentligen samma kunskap. Och då tror jag att det där spåret kommer att behövas också. Hur hjälps vi åt att få det sammanhållet? Och hur ser vi till att det här kommer in i de här också nu då programområdesjobbet på ett bra sätt? Och då hade jag också bilder här nu lite grann om det där programområdesarbetet. Och den här som kallas för samverkan för en mer kunskapsbaserad, jämlik och resurseffektiv vård. Och det här siktet med det här är ju, man brukar säga att det här är en sammanhållen struktur för kunskapsstyrning, hälso- och sjukvård som ska rädda liv. Det är en väldigt, man har tagit en väldigt hög vision där. Och som ska göra att det blir en mer jämlik hälsa. Det som skiljer då, eller det som vi gör lite våld på den här modellen när vi vill vara med och genomföra den, det är att vi vill ha med kommunerna från början. Och det är det som skiljer. Och det här är samma bild som ni ser där. Och där vill jag bara också påpeka det här. När vi tänker att den här linjen, den här rutan nu som heter psykisk hälsa, vi tänker att i den ingår främjande, förebyggande, första linje, primärvård och specialiserade insatser och högspecialiserade insatser. Och att i det här spåret, vi tänker det här som man håller på med nu, nivåstrukturering och alla de sakerna, att det kommer in liksom i jobbet där från början. Och då blir det ju lite svårt att förstå den här modellen när det står nära vård som en egen där. Och när det står barn och ungdomars hälsa som ett eget spår där. Och riktigt hur det där kommer att bli, det tror jag faktiskt inte någon vet just nu. Och ibland så får man tänka sig att man måste inte förstå varje detalj från början. Utan man kan låta saker utveckla sig. Så därför tänker jag också, jag har fått träna på det nu. För jag kommer att tjata hela tiden på dem. Men hur är det tänkt det här nu då? Hur är det tänkt för att vi ska kunna göra likadant? Och då blir svaret rätt så ofta, vi vet inte än. Och då får man ha liksom fördragsamhet med det. Att vi kan inte veta allt från början. Och det gäller väl också mycket av det här stödet här nere. Men vi har redan på en gång nu tagit höjd för att jobba tillsammans med de psykiatriska kvalitetsregister som finns. Så att det är ju ett sätt att använda och att kunna mäta. Men också då att fundera verkligen över vilka strukturer finns det. Så därför blir ju det här priosamordnade handlingsplaner är ju sådana verktyg som vi har. Regionala samverkans- och stödstrukturerna, är det RSS betyder ungefär?
Jag säger alltid fel på det. Det är något jag vänder på. Samverkan och stöd. Samverkan och stöd. Nu sa jag fel i alla fall. Ja. NSKS och NSK, alltså de här olika som finns. Socialchefsnätverket, nätverket för ledning och styrning av psykiatrin som Håkan också är med i. Där finns det en person utsedd från varje landsting och som har i många år träffats och funderat på hur man tillsammans kan hjälpas åt att få psykiatrin bättre. Så det finns en massa såna här och de, att vi alla de här att vi försöker ta med det och använda det på olika sätt. Och sen då precis så här att i en annan sak som kommer att skilja sig från den här stora modellen. I den här så är det tänkt att varje sån här ruta läggs till en sjukvårdsregion för värdskap och förvaltning. Och då började vi tänka att det går inte att lägga hela psykisk hälsoområdet på en del av Sverige. Lika lite som man har kunnat göra när det gäller cancer. För där finns det ju 6 regionala cancercentra. Och därför så tänker vi att det de här olika, när vi kommer att komma igång och ha gjort arbetsgrupper och jobbat med det nationellt, så när det sen läggs till förvaltning så sprids de ut på de 6 sjukvårdsregionerna. Så att alla är med och ansvarar för något. Och då blir det ju snarare att man behöver fundera över vilka av de här passar bäst var. Vad finns det för förutsättningar i annat i det man har i länet? Sen är ju det här nu då väldigt diagnosskriv, eller liksom utgår från diagnoser. Och det är för att vi har följt den här modellen. Men när vi har börjat titta på till exempel nu då, så vi har tittat på schizofreni och psykoser, så har vi med liksom i det kunskapsmaterialet som vi tar fram nu, så är det kommunens insatser lika mycket. Det är kring boendestöd, IPS, stöd för att komma ut i jobbet. Och vi ser ju att det är en massa delar som faktiskt ska funka riktigt bra, så behöver ju både insatsen för att minska symptomen men också stöd för att komma ut i jobbet. De måste ju gå parallellt. Annars kommer man inte få vara kvar på jobbet om man kommer dit och har jättemycket vanföreställningar. Och så vidare, va? Mm? Men finns det inte en grundläggande utmaning i det här? Jag gillar det här att det är psykisk hälsa. Men egentligen blir det väldigt mycket psykisk ohälsa som är grunden. Mm. Och problemet blir ju om man har psykisk hälsa att det är egentligen vidare än ett sjukdomsbegrepp. Ja. Vi är helt med dig. Och då ja. Blir det här med att ha cancer som förebild blir något haltande. Ja. Det här är något helt annat. Ja. Håller helt med dig, men man kan säga så att vi har i alla fall gjort en slags kohandel så här långt. Eftersom det var sånt tryck från Socialdepartementet. Våra pengar kommer från ett anslag som ligger under hälso- och sjukvårdsminister. Vi har kohandlat kan man väl säga med hälso- och sjukvårdsdirektörer, de nätverk som finns på SKL kring det här program, den här strukturen. I att säga att okej, det blir konstigt att psykiatri alltid är något annorlunda. Och den är vi rädda för. Och det är bättre ändå. Det är bra att vi kommer in i samma modeller och strukturer. Men då vill vi utöka vår. Och därför pratar vi psykisk hälsa. Och vi vill ha med kommunerna från början. Och vi vill jobba mycket i de här kunskapsunderlagen. Även med det främjande förebyggande. Och jag tror att de kommer att ändra. Den andra modellen kommer att ändras efter oss sen. Det är det som är bra med att gå först. Ja. Det är liksom lite kaxigt av oss. Men ungefär att våga tänka så ändå. Och jag förstår allas era invändningar. Det här är en modell som är framtagen av sjukvården. Och då är den sjukvårdsinriktad förstås. Och den har de termerna och de begreppen. Och jag är ju läkare själv och jag har ju tränat gör mycket på de här senaste åren. Och jag vet ju ändå att när jag kommer till skolan så säger de att ja, vi trodde inte det var ett som medicinskt projekt där, säger de. För jag bryter på landstingska. Hur jag än gör, det är ju som Silvia, va? Det går aldrig ur. Liksom. Hur jag än, jag säger rätt ord men det hjälper inte. Och lite så där är det, så därför måste vi ju hjälpas åt att försöka förstå vad den andra menar. Och jag tänker ändå att den här modellen man menar att försöka få till bra insatser så det blir jämlikt. Och det man inte riktigt har orkat ta höjd för
i den modellen är att det främjande, förebyggande är jätteviktigt. Och om vi inte kan göra bra saker till barn och unga tidigt, om vi inte kan hjälpa äldre tidigt i hemmet och så, så kommer vi att få en mycket större belastning på sjukvården. Och under en period sen måste vi kunna göra både och. Vi måste kunna hjälpa de svåraste sjuka och vi måste kunna göra mycket mer främjande, förebyggande insatser än vad vi gör idag. Och de där båda måste vi klara och försöka få ihop också i de här arbetena då, tänker jag. Ni ser som jag sa förut här, att vi ganska mycket kommer ju tillbaka. Här också säger, tänker man ju att man gör en behovsanalys. Man tittar och funderar, vad är det för åtgärder? Vad är det som behövs utifrån befolkningen? Och man omvärldsbanar och man skaffar sig kunskapsunderlag. Och man använder kvalitetsregister. Och det här med ordnat införande, det säger de i sjukvården också. Jag vet inte riktigt vad vi säger alltid på kommunsida och så. Men alla är ju medvetna om att om man stoppar in en ny sak att göra måste man ta bort någon. Det gäller ju skolan likväl som socialtjänsten, som sjukvården. Och det vi då borde göra är att vi har ett system för att ta bort det som funkar sämst och lägga till något som är nytt och bra. Eller som vi vill prova. Det behöver ju inte vara bra för att det är nytt. Men som vi då provar och som vi vet funkar. Och så har vi liksom en sån förändring, inte stora omorganisationer, vi byter allt på en gång, utan vi stoppar in nya och plockar bort. Och så, tuk, tuk, tuk. Och plocka bort gör mycket mer ont än att lägga till nytt. Och därför måste man ha förmodligen mer energi på ordnad utfasning än vad vi kommer att behöva ha på införande. Och vi behöver också kunna samverka och vi måste trycka på så att vi får myndigheterna att samverka med varandra. Och det blir större utmaning också när det gäller psykisk hälsa, för det är många fler myndigheter som behöver vara med än vad det är om man tittar på ren sjukvård. Vi måste få med oss Skolverket också till exempel. För elevhälsan ligger i Skolverket. Vi har inte två lagar bara, det är inte bara socialtjänstlag och hälso- och sjukvårdslag, utan det är skollagen också att förhålla oss till. Och samtidigt så tänker jag så här, om vi kan klara det här, om vi kan få in det här gemensamma tänket från landstingsvärld och kommunvärld, om vi kan göra det, då kommer det att vara till nytta för Sverige i stort. Så därför så, kom igen tänker jag, vi försöker. Vi försöker få till, vi försöker förbättra den här modellen. Och det som vi har gjort då, det är att vi tänjer lite på den här modellen. Jag ska visa strax på nästa bild. Programområden består i vanliga fall av 6 ledamöter. Och en processledare på den här nationella nivån. Och vi har då istället gjort det till en 12-mannagrupp. 6 från landstingssidan och 6 från kommunsidan. Och här ser ni den här liksom mera överskådliga. Det finns alltså nationella programområden och då blir det här nationella programområdet för psykisk hälsa. Det där gröna där är ju liksom helheten då. Och där finns det en, och nu har vi fått kalla det för ledningsgrupp. Och det var det som Håkan är representanter från hälso- och sjukvårdssidan. Annika representerar då RSS, därför att på kommunsidan fick vi inte till en geografisk representation. Men i gengäld så är det så att du har ju Annika har ju massa kompisar som representerar alla län i den här RSS-strukturen. Så i den så finns det en länsrepresentation under uppbyggnad. Ja, precis. Alltså alla de här olika systemen är lite under uppbyggnad. Vilket ju först känner man bara, ingen som kan säga hur det ska vara. Men nästa stund tänker jag, eftersom det är under uppbyggnad, då finns det ju möjlighet att påverka. Alltså kan vi få dem att klicka i varandra. Och därför så tänker vi att det provar vi nu det här programområdet och den ledningsgruppen där. Och då är gången egentligen att den här ledningsgruppen där, det är de som tillsätter en arbetsgrupp för ett visst område. Och anledningen till varför tog vi schizofreni som första? Jo, därför att det kommer nya nationella riktlinjer från Socialstyrelsen i höst. 24 oktober ska de publiceras. Då tänkte vi, då är det ett sätt att haka i precis när det kommer en ny riktlinje. Och för det måste ju grunden i vad man ska göra. Vi måste ju ta det från det som står i nationella riktlinjer från Socialstyrelsen till exempel. SBU-studier, regelverken, lagstiftningen. Och sen också så har vi samlat in då en massa lokala och regionala program. Vårdprogram,
handlingsplaner. Vi har försökt att kalla det insatsprogram ett tag, men nu är det många som inte gillar det och som säger nej, de vill hellre att det ska heta vård- och stödprogram, för det känns bekvämare i socialtjänsten. Fast skolan brukar inte tycka att vård- och stödprogram känns riktigt bra. Och folkhälsofolket tycker inte det, och därför så körde vi ett tag med insatser, men det verkar inte någon tycka om just nu, så nu vet jag inte vad vi ska kalla det. Och andra sen så får man väl tänka sig att ja, men det kommer så småningom så kommer att sätta sig ord för det. Och det kan inte vara så att vi inte kan göra saker för att vi inte har ett bra ord på det. Det kan inte vara så. Utan det måste vi kunna sätta oss förbi. Liksom. Så de här arbetsgrupperna nu, när de nomineras så hoppas ju jag att vi får in namn då från dem i den här ledningsgruppen. Så att det blir att det motsvarar alla olika delar av systemet. Det vet inte vi helt säkert. Så för att kunna kompensera för det så kommer vi också ha något som vi kallar för expertgrupper. Och om det är så att flera av de här områdena, man kommer att säga så här, att det går inte att få med oss folk från elevhälsan till exempel till alla de här. Ja, men då kan vi ha en expertgrupp som hjälper alla de här olika grupperna med att fundera över på vilket sätt får man in skolans roll i det. Eller till exempel alla kanske inte orkar räkna hälsoekonomi på det. Vad kommer det här att kosta? Ja, då har vi en expertgrupp som hjälper alla med att räkna på det. Är det här kostnadsdrivande? För det är ju risken, va? När man säger att nu har vi ett nytt program som ska rädda liv, så är det ju så att vi kan göra mer i samhället än vad vi har pengar till. Och då kommer vi att komma på det här att man kommer att vara tvungen att prioritera på olika sätt. Så de diskussionerna kommer ju att komma. Det kommer inte bara att säga att nu vet vi mer. Alla ska göra allt som finns kunskap om. Så att det är nya såna här saker som kommer att komma till diskussioner. Och sen finns det ju då alltså de här i den här modellen regionala programområden. Och riktigt hur de här regionala programområdena, hur strikt det kommer att bli utifrån den här modellen, hur de ska riggas, det vet inte jag, för det är inte framskrivet än. Det jobbar man med. Och det är så att när det gäller den här modellen med de här rutorna då, så SKLs styrelse har tagit beslut om den i maj att man vill att man ska jobba vidare på den här. Men varje nu landsting måste besluta att man vill använda den här. Och det gör de nu under hösten. Så helt fullt färdigt bestämt är det inte. Men jag tänkte så här ändå att det finns så mycket bra i de här tänket nu som vi kan använda. Så att vi kan ändå köra på och göra något bra för psykisk hälsoområdet. Och sen får vi väl se, får vi väl, blir det justeringar i det så rättar vi oss efter det. Inte krångligare än så. De saker som vi började med schizofreni därför, på nytt, därför att det var med den här kunskapsunderlagen. Att det blev ADHD och ångestdepression var för att det var redan bestämt tidigare. NSKS och NSK hade redan sagt vilka grupper man skulle starta. Och ADHD-gruppen har faktiskt varit igång sedan bra länge, flera år, och inte riktigt kommit någonstans. Och utifrån det lärde vi oss att vi tror att man behöver, när man sätter till en sån här arbetsgrupp, så behöver man ha ett material att utgå ifrån. Det går inte att börja med grundläggande diskussioner, för då blir diskussionen finns ADHD. Och den tar jättelång tid. Ja. Så man behöver liksom börja att, okej, om vi tänker utifrån det här, att vi har den här kunskapsmassan, hur använder vi den i de olika organisationerna i så fall? Och då, därför har vi kommit med idén att vi tar fram en kansliprodukt. Och det här blir, nu är vi också utanför den här gemensamma modellen. Därför att i den gemensamma modellen, då är det en ledningsgrupp på 6 stycken från de olika sjukvårdsregionerna. Och allt arbete som sker finansieras direkt av landstingen. Nu har ju vi extra pengar för det här. Alltså kan vi finansiera att vi tar fram en kansliprodukt, att vi sätter folk på att jobba fram material, har samlat in allting, gjort ett grundjobb, och att vi underlättar för både arbetsgrupperna och att vi underlättar för den här ledningsgruppen. Så på det sättet är det lite fuskigt för psykisk hälsa. Fast jag tycker inte att det gör något att det är fuskigt för psykisk hälsa, för vi är oftast i sist, eller har varit förr. Så vi kan få vara lite först någon gång och ha lite extra. ADHD, ångest, depression, schizofreni, beroende, missbruk tror vi absolut vi ska liksom försöka få igång nu. Tidiga insatser blev i diskussionen med ledningsgruppen att det var så diffust, det var så svårt. Ska vi inte istället, och även om tidiga insatser för barn och unga varit förut då, den grupp som sattes igång en gång, den har blivit nedlagd för man fick ingen riktigt bra start. Och frågan är om vi istället ska tänka att det kommer in i alla områden till att börja med.
Eller så ska vi, men då behöver vi fundera bara ett varv till, vad är det för underlag de ska kunna ha? Och då finns det en hel del grejer som vi har jobbat med nu. Innehåll i första linjen, finns ett dokument. Det finns på gång en elevhälsohandbok. Så det finns sådana som man skulle kunna sätta igång en grupp som faktiskt utgick ifrån det och tänker, hur kan vi, skulle vi kunna implementera och använda det här? Ja. För oss då så finns, när vi har jobbat med den här elevhälsohandboken, så innehåller ju den det också. Och i de här så kan man säga att det kommer ju vara lite olika beroende på vad det handlar om. Därför att tar man ADHD-området, där kan man tydligt fundera över att en skola totalt sett, även ångest, depression, hur hjälper vi ungdomar att vi har en främjande miljö. Medan däremot skulle jag säga schizofreni, så är det ju mer skolan behöver hjälpa till att hitta de som håller på att bli sjuk, till exempel. Men samtidigt, jag tänker att det som ökar är ju den allmänna psykohälsan. Ja. Alltså, jag mår dåligt. Det är inte att man får mer. Nej. Men ni får tänka så här också, att det här som vi gör, alltså vi gör ju väldigt många olika saker, uppdrag psykisk hälsa, och allt det vi gör kommer inte att koncentreras till det här. Vi gör väldigt mycket saker i den andra sidan och bredvid. Och därför så har vi ju andra spår där vi jobbar med folkhälsa. Ja. Och det är ju liksom upp till er. Därför att när ni nu ska koppla ihop olika saker. För i handlingsplanerna så har ni ju utrymme för att ha med mycket av folkhälsa. Medan det finns inte i den här ursprungliga, den där andra program, den strukturen, så finns det inte med än. Om arbetsgrupperna har något integrerat genusperspektiv, jag tänker jag kan upprepa den så får du in det på filmen. Men det, än så länge har ingen arbetsgrupp ordentligt kommit igång enligt den nya modellen. Vi kommer att titta på många, jag vet inte om ni har hunnit se handlingsplanerna, det är lite roligt. RFHL, säger jag rätt nu? Nej. Jo. Tittat på alla handlingsplaner och kikat vad de skulle önska skulle finnas med. Och på det här sättet, vi har ju liksom funderat hur kommer man att göra så när man väl har några slags produkter. På vilket sätt kan man skicka dem, om vi får kalla det så, på remiss till olika som kan titta med olika ögon också. För de, eftersom det här bygger på att ledamöterna utses, så kommer inte vi alltid kunna kontrollera vad de har. Så på samma sätt som vi tänkte när vi pratade om expertgrupp, så kan man tänka att vi tar in olika som hjälper oss med olika perspektiv för att få med så mycket som möjligt. Men än så länge, det här är bara i början, så vi har inte kommit dit än. Men alla såna här tips är jättebra. Så det här har vi pratat om förut. Nu tänkte jag, för att vi ska hinna bli klara till att få någon lunch. En annan sak som skiljer sig lite från det här ursprungliga, om man tittar nu på programområdena, det är att vi vill ha med brukarinflytande och fundera över hur man gör det på ett smart sätt. Och nu använder jag ordet brukarinflytande här, men när vi pratar om det brett så tänker jag att det är allt. Hur påverkar jag min egen vård? Men det handlar också om hur påverkar jag mina barns skola? Hur påverkar jag att vi har liksom, medborgarna kan vara med och säga hur borde vårt samhälle vara riggat för att främja hälsa? Hur hittar vi de här att få inflytande på olika sätt? Men man måste börja i någon ände, och därför så började vi med att säga att vi ber NSPH att göra en utredning av oss, åt oss. Inte på en gång vara med nu i de här första grupperingar och titta på modellen, för då blir man ju redan färgad, utan ni gör en egen utredning och kom och säg till oss hur ni ser att det skulle vara om det var riktigt bra med brukarinflytande från ert perspektiv. Och den kommer vi få levererad alldeles snart. Så nu tänkte jag be Mårten komma fram och berätta lite det och om lite annat.